dig själva! Sorgs! Jag har någonting, kom! Shaggy! Snyggt skjutet, Fred. Scooby, vad är ni här ute i träsket? Jag vet inte att det är farligt här ute. Nu vet vi det! Åhå! Den är felkalibrerad. Jag ska hjälpa er ner därifrån. Kom inte för nära, Velma. Jag har blivit biten av en vampyr. Jag kan börja se blod när som helst. Då kommer jag inte bli en blodsugande stolle. Blodsugare? Nej, stolle. Det är det redan. Tänt var det här. Den är fortfarande fel ju. Du kanske ska ställa in den där grejen på nät tills vidare.